en av de bästa spelarna i ÖFK, i alla fall enligt väldigt många experter. Tills fallet, hur var det här nu då? Det var stort att spela. Liksom den glädjen man hade och möta de spelarna som man har följt varje helg och få ha dem som motståndare. Liksom. Det är stort. Det är stort här. Kan det bli stort? Nej, det tror jag faktiskt inte. Kanske om man möter Real Madrid och Barcelona, men jag är nöjd med det laget vi fick möta idag. Sen förlusten kanske sved lite, men överlag så tycker jag vi ska vara stolta. Mm. Hur var det då att sitta på bänken och se det som hände de första 20-25 minuterna när ÖFK blev utspelade och Arsenal har allt spel? Alltså det var ju väntat liksom. Det är alltid så när man möter ett lag som är bättre liksom, att de tar tag i taktpinnen direkt i matchen och sen delar och hålla i första 20 minuterna liksom, och få ner tempot och komma in i matchen. Och sen det var lite otur att vi släppte in två mål där, men hade vi inte gjort det tror jag det hade sett annorlunda ut. Mm. Ja, sen visade ni ju i sista andra halvan i första halvlek, det var ju riktigt bra. Ghoddos hade ett bra skott som hade kunnat resultera i mål. Ni skapade en hel del. Var det svårt att veta hur du skulle spela i andra när du kom in? Nej, liksom jag spelar mitt spel. Det spelar ingen roll vilka jag möter, om det är ett lag i Allsvenskan eller ett lag i England. Liksom. Jag bara spelar mitt spel. Sen ibland kan det gå bra, ibland kan det gå dåligt, men idag ja, gick det bra. Så sen när man kommer in i matchen på ett bra sätt, då fortsätter man liksom att ha självförtroendet uppe och fortsätta spela, hjälpa medspelarna, ta fram bollen och göra det jag är bra på. Så ja, det är så jag det fungerar. Hur tänker ni nu då? London om en vecka, underläge 0-3. Är det kört? Alltså kört kan man aldrig säga. Liksom. Visst, det är svårt. Svårt att åka till Emirates och vinna med 3-0, men det är fotboll, liksom, allt kan hända. Nu ska vi gå igenom matchen imorgon och ladda och komma liksom, ta hand om kropparna nu de kommande dagarna, sen börja ladda inför matchen, sen får vi se hur det går. Tack så mycket och lycka till i London. Tack så mycket, tack så mycket.